Då ska vi se om det blir rätt den här gången jag försöker lösa uppgiften. Det jag ska undersöka då det är att det här uttrycket, jag ska se om det har en reell lösning när r av x är lika med minus 3. Så jag måste försöka bestämma vad a, b och c är först. Och då börjar jag med att uttrycket inte är definierat när x är lika med minus 1. För det gör att jag kan räkna ut vad c är. Jag får då 2x plus c ska vara lika med 0 när x är lika med minus 1 här. Så jag sätter in minus 1 istället för x här. Så jag får 2 gånger minus 1 plus c ska vara lika med 0. Det betyder minus 2 plus c är lika med 0. Addera med 2 på båda sidor. C är lika med 2. Så där. Så då vet jag vad c heter. Och så sen så använder jag de här två. Jag sätter in 4 istället för x. Och ser vad det blir. Och jag sätter in minus 2 istället för x. Och sätter lika med 1 och ser vad det blir. Och så sen förhoppningsvis så kan jag bestämma a och b genom att göra på det här sättet. Så om vi börjar med 4 här så får jag a gånger 4 i kvadrat. Det är 4 gånger 4, det är 16. Plus b genom 2 gånger 4, det är 8 plus 2. Och det här är då lika med 1. A gånger 16, det är då 16a plus b lika med. Och så multiplicerar jag med nämnaren på båda sidor. Och 8 plus 2, det är 10. Så det här är lika med 10. Och då har jag bestämt vad det blir. Och så gör jag likadant med minus 2 här. Jag får a gånger minus 2 gånger minus 2, det är 4 plus b genom. 2 gånger minus 2, det är minus 4 plus c som är 2. Och det här ska då vara 1. Så det jag får då, det är att jag får att 4a plus b är lika med, vad blir det här? Minus 2 gånger 1. Jag multiplicerar med nämnaren på båda sidor. Så då får jag det här till minus 2. Så där. Då har jag det där. Och då sätter jag det här som ett ekvationssystem. 16a plus b är lika med 10. 4a plus b var lika med minus 2. Och så sen multiplicerar jag med minus 1 här. Så kommer jag att få 16a plus b lika med 10 där. Och minus 4a minus b är lika med 2 där. Och så kör vi additionsprincipen. Så får jag 12 stycken a är lika med 12. Så a måste vara lika med 1. Och då har jag helt plötsligt bestämt vad a är. Och då kan jag också bestämma vad b är genom att stoppa in det. Antingen den eller den. Så jag får att 4a plus b är lika med minus 2. Så 4 gånger 1 plus b är lika med minus 2. 4 gånger 1 är 4, så jag subtraherar med 4 på båda sidor. Så får jag att b är lika med minus 6. Så där. Jag har kommit en bra bit på vägen. Så då tar jag och sätter in det här i mitt uttryck. A1, det var ju 1, så det blir x i kvadrat. B här är minus 6. Minus 6. 2x. Och så sen C är 2. Så plus 2. Jag ska undersöka om det här kan bli lika med minus 3. Så det jag gör då är att jag multiplicerar med nämnaren på båda sidor. Så får jag x i kvadrat minus 6 är lika med minus 3. 2x plus 2. Sådär. Så x i kvadrat minus 6. Minus 3 gånger 2. Det är minus 6x. Minus 3 gånger plus 2. Det är minus 6. Så minus 6 minus 6. Jag adderar med 6 på båda sidor.
Då kommer de där två att ta ut varandra. Så kvar får jag då x i kvadrat. Det är lika med minus 6x. Sen adderar jag med 6x på båda sidor. Så får jag att x i kvadrat plus 6x är lika med 0. Jag ser att jag kan lösa det här med nollproduktmetoden genom att faktorisera ut ett x. Så får jag x, x plus 6 är lika med 0 där. Och det här är ju 0 när x är 0 eller x är lika med minus 6. Så jag har då två lösningar. Så svar ja. Det finns två reella lösningar. Till ekvationen r av x lika med minus 3. Nämligen x1 lika med 0 och x2 är lika med minus, nu ska vi inte glömma tecknet där, minus 6. Så minus 6 och 0. Där har vi svaren till den här uppgiften.